min varning på Stereoclub, min rosa pyjamas. Oj, nu ringde det! Ah, den här mobilen är... Ja, ah, den är jättebra. Jag fick den med min pojkvän... Ja, ah, det fastnade med en stund. Alltså, dammsugare och jag. Alltså, jag ser som en blåst blondin. Kolla här nu. Det kommer att vara 1000 masker i de här. Ah, vad ska jag göra? Fortsätta städa helt enkelt. Riktigt, ja. Hallå?